Det har alltid lämnats spår på brottsplatsen. Så håll er till den tekniska bevisningen och lita på de som vet vad de pratar om. Och då pratar jag om vittnena. Och för allt det här så krävs det egenskaper som inlevelseförmåga, stresstålighet och stor lidelse för polisarbetet. Pontus och Isabel, jag har sett att ni har de här egenskaperna. Och nu vill jag önska er lycka till när ni lämnar aspiranttjänstgöringen och ska ut i livet och söker nya tjänster. Ja, Isabel, du åker ju redan imorgon så jag vill passa på att tacka dig redan nu. Och du ska veta att ibland så har jag avundats dig din urkraft och att du aldrig tycks tröttna. Pontus och Isabel, lycka till. Skål. Nu måste vi ställa upp er. Vi ska ta en bild. Ställ upp er. En liten minne. Ja. Ställer ni upp er här? Ja. Pontus. Och så ser vi glada ut. Ja, nu ser vi glada. Isabel, kom fram lite. Så, och så ler vi. Vad fin du är. Tack så mycket. Hej! Förlåt att jag är sen. Okej, vad dricker vi? Vad ska du ha? Jag tar en whisky sour, tack. Har det hänt något eller? Du verkar lite borta. Jaha, gör jag? Nej. Nej, det är bra. Eller... Vi måste nog prata lite om oss. Jag tycker så jävla mycket om att umgås med dig. Du tycker om att umgås med mig? Jag vill vara ledig ett tag och resa som jag berättat för dig. Jag kan ju inte dra nu, men jag tänkte att du och jag, vi skulle kunna... Jag menar att jag ska resa. Men jag bara känner att det är någonting jag måste få gjort själv. Så jag bara tror att det är bra för mig att få göra det. Och så tror jag det är bra för oss. Och så får du sakna mig lite. Och så. När åker du? Om 2 veckor. När kommer du tillbaks?
Var inte arg på mig. Varför fattar du inte? Jag vill ju bara... Jag har tänkt på dig och mig och oss. Och... Jag har tänkt mer än vad jag någonsin har tänkt, känns det som. Jag är inte klar med mig själv ens, Pontus. Långt ifrån. Ja, det är Pontus. Ja, okej. Ja, förlåt. Ja, jag kommer. Ja, hej. Hon heter Therese Pettersson och förmodligen har gärningsmannen tagit sig in genom att krossa rutan med någonting. Du kan gå igenom lägenheten med Nyberg och sen så kan du börja knacka dörr. Ta gärna en halstablett. Det luktar sprit fortfarande. Hej. Hej. Är du kvar? Ja, jag ska bara tömma skåpet. Vad är det som har hänt? Ja, det är en kvinna som har blivit ihjälslagen. Hon kom på en inbrottstjuv. Få hit allihopa nu. Ja, det här är alltså Therese Pettersson som hittades död i fredags. En granne hörde oväsen från lägenheten ungefär i 22:30-tiden. Och då såg hon att dörren stod öppen och så gick hon in. Du, Martinsson, den här killen skulle jag vilja ha reda på vem det är. Jag vill att du tar och kontakt med Therese anhöriga och se om man kan, ja... Jag vet vem det är. Det är Fabian Lindberg. Therese gjorde slut med honom för någon månad sedan. Fan, är hon död? Jag kände henne. Hon jobbade som boxningsinstruktör på klubben där jag tränar. Jag kan nog hitta Fabian om jag får kolla runt lite på klubben. Okej. Men hade du inte bråttom hem? Jo, men... Okej. Skulle du kunna stanna och hjälpa oss? Bra. Boxningsklubb, sa du? Ja, MMA, Mixed Martial Arts. Det är en blandning av olika kampsporter, allt ifrån brasiliansk jiu-jitsu till krav maga. Kul att ha det här några dagar till. Jag tyckte om Therese, jag tycker inte det är så kul. Ja, det var inte så jag menade. Vem ska vi träffa? Castor Rivera, min tränare. Döden inträffade när tidningen krossades. Han slog henne en gång, troligen i samband med att hon rev honom. Och slaget träffar strax under kindbenet. Bakhuvudet träffar väggen, vilket gör att hon förlorar balansen och faller till golvet. Och tidningen krossas. Du sa att hon rev honom. Ja, jag hittade hudfragment och blod under naglarna. Något mer? Therese var gravid i 3:e månaden. Vad säger du? Fast vad du säger. Jag är jätteledsen, Rivera. Jag är verkligen det. Men jag måste ändå fråga dig. Vet du om det var någonting som hon hade problem med? Om det har hänt något? Ja, vi gick det till. Ja, vi vet inte. Det är fortfarande oklart. Men vi vet att någon var i hennes lägenhet igår vid 22:30 ungefär. Ursäkta.
Vänta du här lite. Absolut. Jag var jävligt trött på Fabian. Han är en hopplös jävla loser. Hon hjälpte honom med ett lån för ett tag sedan och hon vägrade göra det igen så snodde han pengar från henne. Hon anmälde och slängde ut honom. Förra månaden. Vad var det för skulder han hade då? Spel. Han är torsk på spel. Varför berättade hon det för dig? För att hon ville att jag skulle veta allt. Vi var inte bara vänner. Jag menade att jag skulle vara med henne igår kväll. Men sen ändrade hon sig. Fan. Jag kunde ha varit där. Vet du var Fabian flyttade sen? Nej. Kolla med Johan. Johan själv. Han står i dörren med Fabian. Och nattklubb. Hologram. Hej. Kan vi inte få i fred? Absolut. Tänkte bara jag skulle hälsa. Hej, Katarina. Hej, Sebbe. Tja, Ante. Okej. Välkommen. Syrran är ju i Australien så jag tänkte att Fabian kan ju bo här. Han blev utslängd från sin gamla lägenhet. Fan vad det ser ut här. När såg du honom sist? Ja, vi gick av vid 4 i natt och sen dess har jag inte hört något. Vet du vilka tider han jobbar går? Hela kvällen. Vi träffades vid 8 och käkade en bit och sen började vi jobba vid 9. Och han var där hela kvällen? Ja. Vet du var han är nu? Nej. Tjena Fabian. Ja. Du måste hjälpa mig. Ska jag hjälpa dig? Du skyller mig pengar för. Och så lovar du att betala hela tiden. Och så bara smiter du. Hur ska jag tolka det? Finns bara ett sätt. Fabian blåser dig. Lovar och lovar. Ja, nej, men du ska få dina pengar. Du måste hjälpa mig först. Vad fan har du gjort? Du är helt bestämt. Vad får jag för det här? Var har du fått det ifrån? Ja, det... Jag behöver 63, men om du tar allting så är det som behöver dit. Du måste. Fan, jag har ingen annan att gå till. Vem är det du är så rädd för? Lägg av. Ja, vi ser dem. Ja, går ni i samma klass eller? Ofta. De går i gymnasiet. Är ni tillsammans du och han, Sebastian? Och? Du, har du en ny mobil? Får jag se på den? Du har den där i fickan. När köpte du den?
Vad spelar det för roll? Jag har inte gett dig pengar till någon ny mobil. Nej. Pappa kanske har gjort det. Okej. Fint. Nej, men vi äter väl om en halvtimme då. Stäng dörren. Hej. Kom, vi ska träffa Kurt Wallander. Vet du vad som gjorde det? Jag snackade igår om att Fabian hade en skuld. Och att Therese skulle hjälpa honom med ett lån. Vet du hur stor den skulden var? Runt 150 000 tror jag. Han hade spelat med fel människor. Fel människor, vilka tänker du på då? Fel bara. Therese och du, ni var ett par har jag förstått. Eller? Ja. Hon hade en massa cash hemma, 60-70 000 och sånt där. Hon hade gömt dem i ett skrin som hon hade gömt undan. Vad hade hon fått de pengarna från då? Jobbar svart. Personlig tränare. Vet du vad hon hade mer för värdesaker? Ja, hon hade efter en massa smycken från sin mamma. Och varför visade hon dem för dig? Vi skulle åka till Köpenhamn en helg och så ville hon göra sig fin. Och så visade hon mig dem. Ja, okej. Tack ska du ha. Förresten, du vet att Therese var gravid i 12:e veckan, va? Nej. Nej. Fabian, har ni hittat honom? Nej. Om ni ska hitta honom så är det nog bra om det går på galan ikväll. Vilken gala? Mina damer och herrar i röd ringhörna, Patrik Lupanski! Du, Pontus och Isabel, var är de? Jag vet inte, de är någonstans.
oss hem eller? Nej, det är lugnt att stanna här. Rebecka! Känner du honom eller? Hoppa in i bilen. Och så sträcker du fram händerna med naglarna uppåt. Vad är det som har hänt med örat då? Tjafs i dörren. Jag jobbar som säkerhetsansvarig på en klubb. Får jag titta på det där? Du har inte visat det här för någon läkare? Nej. Det måste ju sys. Isabel, inte visste jag att du gillar sånt här. Va? Kallar du det sport? Klockan är 22.32. Kurt Wallander inleder förhör med Fabian Lindberg, närvarande Jan Martinsson. Vad gjorde du igår kväll mellan klockan 10 och klockan 1? Nej, jag jobbar. Kan kolla det med min kollega Johan Sköld. Jo, visst. Han bekräftar det. Stämmer det att du har ett mobilnummer som är 0739 884497? Vi vet att du befann dig i närheten av Therese lägenhet igår därför att det här mobilnumret registrerades av den mast som täcker området. Och vi vet också att du ringde 3 gånger efter det att Therese hade blivit mördad. Har ni hittat min mobiltelefon när vi snodde igår? Jag visste att du skulle komma med den förklaringen. Vad hade du för relation till Therese? Det här, vad har du örat? Vad har du gjort med det? Jag råkade med. Jaha. Ja, vi var tillsammans i 4 år. Ja. Varför tog det slut? Hon gav inte någon vettig förklaring. Alltså, jag har hört att hon gjorde slut med dig därför att du hade skulder. Nej, stämmer inte. Stämmer det att du lånade pengar av henne som hon aldrig fick tillbaka? Du stal pengar från henne för 4 veckor sedan. Alltså, kan det vara en anledning till att hon gjorde slut? Om inte jag minns fel så tog hon väl tillbaka den där anmälan. Så du är spelmissbrukare, du har skulder, Therese är död och hennes lägenhet är tömd på pengar och värdesaker. Kan det vara så att hon inte ville att hennes barn skulle växa upp med en sån far? Du visste inte det? Att hon var med barn? Hon sa att vi... Det kan dra åt helvete! Klockan 22.36. Du visste inte om att hon var med barn, va? Nej. Varför ropade han Rebecka? Ja, jag vet inte. Han tog väl mig för någon annan. Nej.
Om jag säger att det inte är någonting så är det ingenting. Ja, men Isabelle, det är någonting. Ja, det är ingenting som du behöver oroa dig för i alla fall, så låt det vara. Hej. Hej. Så, hur gick det? Sa han något? Ja, jag har en känsla av att han är lite skraj. Vi har hittat blod i hans lägenhet. Och vi tror att någon han är skyldig pengar gått väldigt långt för att få dem tillbaka. Och gjort vad? Försökt skära av hans vänstra öra. Mm. Fy. Var är barnen? Elias är hos Henrik i helgen och Hanna är med en kompis. Säger hon. Tror hon är med sin nya pojkvän. Jag såg honom första gången idag. Ja, men hon är lite känsligt att prata om. Mm. Ja, Katarina. Hej, Henrik. Nej, men du kan väl prova på hennes nya mobil? Ja, det har väl du numret till? Det är du som har köpt den till henne. Ja, det är synd bara att du inte berättar för mig när du köper så dyra presenter till barnen. Ja. Du kan gå och titta där. Har du inte betalat hennes telefon? Nej. Du, jag tar det med henne. Mm. Hej. Vad är det här? Kolla, den hade hon idag. Mobiler? Var har du hittat de här? Under Hannas säng. Alltså jag är helt säker på att det var hon. Jag är 100% säker på det. Jag vill träffa henne. Ja, men du kommer aldrig att hitta henne. SWW 108. Vadå? Numret på bilen hon körde. Ja, men vad fan brorsan, jag tror du hade kommit över henne. Släpp det där nu. Vi har Men inte Leo... råd med några jävla misstag, inte nu, okej? Jag ska bara prata med henne, okej? Snuten har fått tag på Fabian. Va? Ja, de kan hålla honom i max 76 timmar. Under tiden får vi stanna i den här jävla skithålan. Och du ligger jävligt lågt, fattar du vad jag säger? Jävligt lågt, inga jävla problem med dig. Tack ska du ha. Bilen är registrerad på någon Isabelle Melin i Ystad. Hej, jag ska vilja ha ett nummer och en adress. Isabelle Melin. Melin, Ystad. Okej. Tack. Hej, det här är Isabelles telefonsvarare. Säg något efter pipet.
Hej Rebecka. Varför har du bytt namn? Vad skönt att höra din röst igen. Om du är hemma så kan du väl svara. Hallå? Är du där? Jag vet att du är där. Kan du lyfta på luren? Jag vill prata med dig. Okej, då så. Ska vi köra? Ja, nej. Vänta, vad fan ska jag göra nu? Skit i det du. Du Patrik, stanna här nu. Du, det här är min sak. Skit i vad jag gör. Rebecka! Rebecka! Jag ser dina fötter. Kan du öppna dörren? Ge mig 10 minuter. Jag vill bara prata med dig. Om du inte öppnar dörren nu så kommer jag aldrig att lämna dig fred. Förstår du inte det? Öppna dörren. Du kanske ska gå nu. Är du hennes kille eller? Ja. Du, jag vill inte ha någon tjafs. Om hon inte öppnar dörren så vill hon inte snacka med dig. Så det är hennes pojkvän alltså? Ja. Kom, vi sticker. Jag ska snacka med Rebecka först. Va? Nej, kom, vi tar det. Kom. Tycker du fortfarande att jag inte ska oroa mig? Han verkar ju helt störd i huvudet, för fan. Hur känner du honom? Vi har varit tillsammans. Det var länge sedan. Jag var 16 och han vägrar fatta att det är slut. Varför kallar han dig för Rebecka för? För att jag hette så då. Jag bytte namn. Jag tyckte bättre om mitt mellannamn. Ja, du glömde att berätta det för honom, eller? Ja, jag gjorde väl det. Fan, du känner inte Patrik. Du har ingen aning om vad de är kapabla till. Speciellt Leo. Hans bror. Men Isabel, du är polis. Det är bara att anmäla, för fan. Nej! Ja, men då gör jag det. Nej, det gör du fan inte. Är du rädd? Är det därför du bytte namn? Vad är det värsta som kan hända om vi anmäler? Men lägg av! Jag vill inte att de ska få reda på att... På att? På att jag är polis. Och vad innebär det? Att det inte var Fabian hon rev. Men jag är säker på att Fabian var i lägenheten. Jag kan se det på honom. Han är inblandad, det är jag stensäker på. För att hålla honom måste vi kunna styrka det. Kan vi koppla honom till platsen under mordkvällen? Vi vet att hans mobil befann sig i området. Men det räcker inte. Vi måste kunna binda honom till lägenheten. Eller få någon att berätta att han var där. Vem då? Ja, på samtalslistan så finns det inget abonnemang som är kopplat till hans dörrvaktskollega Johan Sköld.
Men vi vet ju att han ringde ett kontantkortsnummer 3 gånger under mordkvällen. Så det måste vara så att Fabian ringde Johan Sköld. Och berätta vad? Att han var skitskraj. Jag är säker på att Johan Sköld ger Fabian falskt alibi. Vi håller honom 72 timmar till. Bra. Kurt, har du tid att prata en liten stund? Men vad sa han när du frågade henne? Hon sa att hon hade hittat telefonerna. Hon ljuger, jag ser det på henne. Jag kan liksom inte handskas med henne längre. Och det har gått på några månader bara. Skulle du vilja kolla upp det? Det har jag redan gjort. En låda mobiltelefoner stals i torsdags. Transportbilens bakdörr stod öppen och tjuven såg sin chans och tog lådan utan att förmodligen veta vad som fanns i den. De ska fan inte förvara stöldgods hemma hos mig. Alltså, det är den där jävla pojkvännen, eller så är det hans kompis som har tagit dem, jag vet det. Vad fan håller hon på med? Isabel, vänta. Jag följer med. Jag klarar mig själv. Men fattar du inte att jag är orolig för dig? Det behöver du inte vara. Vi ska träffas på ett café, så det är lugnt. Ja, bra. Jag sitter utanför. Kan jag få snacka med dig? Vi vet att Fabian ringde 3 gånger under mordkvällen till en person som befann sig här i närheten. Och du säger att Fabian var här hela kvällen. Var det till dig han ringde? Nej. Du vet att vi kan kolla upp det här, va? Ja, du får kolla hur mycket du vill. Här, kolla. Det är bra. Varför ljuger du? Varför ger du Fabian falskt alibi för mordkvällen? Varför? Vem är Fabian skyldig pengar? Om Fabian åkte härifrån så gjorde han det utan att jag såg honom. Han är skyldig varenda jävel pengar. Jag har lånat ut en lägenhet till honom som är helt nerblodad. Jag har fixat det här jobbet åt honom. Men jag vet fan inte vad han håller på med. Jag vill inte veta det heller. Tack. Hej. Vill du ha någonting annat i kaffet? Prinsessbakelse kanske? Alltså jag blev så jävla glad när jag såg dig. Och förvånad. Det var så jävla häftig känsla liksom. Det kändes precis som förr. Patrik, det här är sista gången vi ses. Och jag ber dig verkligen för oss båda att acceptera det. Okej? Jag minns sista gången när du hälsade på mig på Hall. Och du hade en röd tröja på dig, eller hur?
Du stod i fönstret och tittade ut när jag frågade dig om du ville gifta dig med mig. Ja, absolut, sa du. Och jag såg det i dina ögon att du menar det. Det finns ingenting kvar. Det finns ingenting kvar mellan oss. Det är klart det gör. Det är väl klart att det gör. Du är verkligen inte hennes typ av snubbe alltså. Leo Lipovski, va? Vadå, känner vi varandra? Nej, men jag har kollat upp dig. Vad fan? Vad har du kollat upp där? Ditt brottsregister. Det är längre än ditt CV. Asså? Ja, fast jag har lugnat ner mig nu. Nu är det brorsan som är lite känslig. Han kan ju flippa när fan Ja, som då helst. tycker jag du ska ta din brorsa och sticka från Ystad. Du börjar inte jiddra med mig, för då kommer jag vara på dig som en jävla iller. Jag kan nog hantera det. Vad fan? Hon har fått polisskydd. Isabel klarar sig själv. Isabel, vilket jävla namn. Alltså, du skulle ta och fråga din tjej vad hon har använt fittan till annat än att bli påsatt förr i tiden. Tycker jag du skulle ta och undersöka jävligt noga. Rebecka, titta på mig. Kan du titta på mig? Du. Titta på mig. Jag vill visa dig att jag är värd dig. Det är därför jag vill träffa dig. Du. Du har kanske förändrats. Jag har förändrats. Jag lovar. Jag tycker om dig, det vet du. Men Men det är annorlunda nu. Jag är annorlunda. Du känner inte mig längre. Du känner inte mig. Så släpp taget. jag vill bara att du ska veta att vad som än händer så älskar jag dig. Rebecka, vänta! Nej, Patrik. Hör du inte vad hon säger? Pontus, lägg inte i det här. Fast stick åt helvete. Stick, sa jag! Lugn. Nej, lugn. Kolla, ni kommer inte få några problem med Patrik framöver, det garanterar jag. Fattar vad jag säger, Patrik. Snälla Pontus, kan vi inte snacka om det imorgon? Jag behöver vara ensam. Vet den där Leon någonting om dig som inte får komma fram? Men svara! Leo är störd. Riktigt jävla sjuk. Han driver igenom sin vilja till vilket jävla pris som helst. De där jävla psykbröderna. Du måste berätta allt för mig. Så jag kan vara förberedd. Priset på narkotika innanför murarna är 4 gånger högre ute på gatan.
Du smugglar in... Jag vägrade, men han tvingade mig. Han drog in mig i ett jävla cykelrum och hällde bensin över mig. Hör du mig? Vad fan skulle jag göra? Ja, jag gjorde det. Jag tog in skiten. En gång. Och sen försvann jag. Hur? Vadå hur? Jag smugglade in det menar du? Ja. Ja, men spelar det någon roll? Jag tog in skiten. Räcker inte det? Du har smugglat in narkotika på ett jävla fängelse. Vet du vad det innebär? Om det kommer fram så blir du av med jobbet. Det fattar du va? Ja, men Leo vill inte att jag blir av med mitt jobb. Han skulle verkligen må om han hade hållhake på en polis. Så låt mig fixa det här själv. Ja, det här är Sebastian. Hej. Ja, då lämnar jag er. Kan du sätta dig? Jo, det är så att jag känner ju Hannas mamma. Vi är kollegor kan man säga. Och det gäller de här stulna mobilerna som vi hittade under Hannas säng. Jaha, ja. Ja. Vad har du att säga om det? Ja. Skulle du kunna utveckla det lite? Ja, det var kockat. Ja. Bra. Det kanske du skulle tänka på innan du tog dem. Är Ante inblandad i det här? Nej, det är han inte. Men då tycker jag du går tillbaks med mobilerna till butiksägaren. Så är det upp till honom att anmäla det om man vill eller inte. Jag var inte ens med. Nej, så vem var det då? Det var Hanna. Hej. Vad bra att du kunde komma så snabbt. Följ med. Vem tror ni dödade Therese? Ja, det var inte Fabian i alla fall, det vet vi. Tänker ni släppa honom? Om vi inte har någonting på honom så... Ja, men vänta. Ni tänker alltså släppa honom, sen ska ni anklaga mig för att ha dödat Therese. Hur fan tror du det känns? Vi måste ju höra dig i alla fall. Annars skulle vi inte göra vårt jobb. Hade ni gjort ett förbannade jobb så skulle inte Therese vara död. Jag förstår att det här är jobbigt för dig. Men vi gör det här för att kunna utesluta dig, okej? Ring inte mig. Jag kan inte släppa dig, det går inte. Jag älskar dig. Kan du bevisa att jag var i lägenheten? Kan du bevisa att det var jag som ringde och inte någon annan? Du, ge mig ett namn. Vem mördade Therese? Jag vet fan inte vad du pratar om. Jag kan berätta vad fan jag pratar om. Det är så att du är skyldig någon pengar. Och den här personen sökte upp dig på hologram där du jobbar som dörrvakt. Och du visste att Therese hade kontanter hemma, men han litade inte på dig. Så han skickade med en indrivare. Och du ger de här 60 000 till den här personen som du är skyldig pengar. Men det räcker inte. Så han gör jävligt klart för dig vad det är som gäller. Och det är då det här med ditt öra sker. Jag förstår att du är rädd. Men jag kan hjälpa dig. Om du berättar vem eller vilka det är. Han gör inga medgivanden och vi har inget som binder honom vid mordplatsen. Nej, men han vet vem som dödade Therese. Hur ska vi få honom att erkänna det då? Nej, men han vill inte snacka för att han är så jävla rädd. Alltså, vi kan ta den där jäveln. Jag tror att Fabian fortfarande skyller honom pengar. Så de kommer att ses.
Polisen har släppt Fabian. De har ingenting på honom. Fan vad skönt det är. Äntligen kan vi komma härifrån. Alltså, nu cashar vi de där pengarna så sticker vi från det här jävla rövhålet till stan. Det är hur skönt som helst. Hörru, du, är du inte glad? Va? Vad fan tittar du på? Den jävla snuten skrämmer inte mig. Nej, men han ligger och gökar med ditt ex. Så släpp honom nu och släpp henne för helvete. Nu cashar vi in så sticker vi härifrån. Fattar du? Så dina jävla pengar har förstört mitt liv? Va? Hon dog. Ja, jag vet. Det är jobbigt, jag förstår. Det var... Så jag skulle aldrig ha följt Det var en olycka. Hon är död och det är ditt fel, fattar du det? Men vad fan, ta det lugnt nu. Alltså dina jävla pengar har förstört mitt liv, fattar du inte det? Ja, du gör ju vad fan som helst för pengar! Men lugna ner Hon är död för helvete! Ta det lite lugnt nu för fan, sitt inte och skrik så där. Vi ska inte låta något litet misstag sabba vår gemensamma dröm, okej? Om du torskar och åker dit för någon skitsak, då kan polisen kanske koppla dig till den där bruden. Då åker du dit 68 år för dråp. Du möter upp Fabian nu. Och så vill jag att du plockar honom. Vi kan inte ta den risken, brorsan. Om han golar är det du som åker in. Hanna, kan du komma in så får jag snacka med dig lite? Okej. Ja, bra. Jag vet att det var du som stal mobilerna. Det var inte din pojkvän Sebastian som du har fått Katarina tro. Ska du inte svara? Det kan jag vänta. Nu går du hem och berättar sanningen. Ja. Inga problem. Varför gjorde du det? Kul. Kul. Men det tycker inte din mamma. Nej, jag vet. Skärp dig nu för helvete. Nu går du hem och snackar med henne. Annars gör jag det. Ja, visst. Ja. Jag trodde inte du skulle våga hit. Det var inte jag som dödade Therese. Jag är oskyldig. Men jag ville komma hit och säga det direkt till dig, Rivera. Varför det? Hon berättade för mig förra veckan att ni två... Men jag tyckte det var bra. Jag sa det till henne. Du är en bra kille. Kom in, så. Jag älskar verkligen Therese. Jag vet. Vet du vem som dödade henne? Nej. Jag har ingen aning. Okej. Jag vill bara fråga. Vem? Vem? Jag bryter vartenda jävla finger på det. Vem? Vem? Patrik vem? Lipowski. Patrik Lipowski? Ja. Jag älskar det också. Du rånade henne. Jävla nolla. Ja, jag visste. Kunde jag hjälpt henne? Okej, han lämnar Rivera nu. Lämnar han någonting? Nej, han lämnade en blomma utanför när Rivera kom. Jag fick en känsla att de inte hade bestämt att de skulle träffas utan att Fabian sökte upp Rivera. Okej. Det är bra, Pontus. Följ efter honom. Du, vi fick svar på blodprovet. Det var inte Riveras blod. När han lämnade det, sa han någonting om Fabian då? Nej, inte direkt. Varför undrar du? Fabian var precis där. Så varför åker han dit det första han gör? Det är svårt att sälja saker som är heta.
Ja, men fan, du lovade att du skulle få pengarna. Hur lågt har du sjunkit egentligen? Du var tillsammans med henne. Du har ingen jävla aning om vad som hände. Har du pengarna eller? Hur fan var du sitter i skiten för? Ja. Fabian. Är inte det där Johnny Mann? Vem är det? Also known as Knubbis. Han är hälare. Kom. Tjena Rebecka. Jag har blivit polis. Det hade man inte trott. Jag har verkligen lurat varenda jävla kotte i hela stan. Hopp. Lugn och fin. Kom, luta dig tillbaka. Så, slappna av. Vad vill du? Har Patrik ringt dig? Nej, men jag vet att han har ringt dig. Han kan inte släppa taget. Han är helt besatt av dig och du gör honom så jävla svag. Så du ska veta, skulle det hända någonting med Patrik, vad som helst, då kommer jag se till att ditt förflutna som min lilla knarkfitta kommer fram i dagens ljus. Jag har sett poliser sparkas för mindre. Polis, potatisgris. Okej? Överens? Topp. Ska jag lämna pissprov nu också? Jag tänkte träna, är det okej eller? Visst. Lugnt och fint. Vänster och höger. Snabbt här. Höfterna. Så här. Känner du Patrik Lipowski? Nej. Skitsnack. Jag såg det på galan. Jag var tillsammans för länge sedan. Och nu? Jag skulle uppskatta om du inte pratade med någon om det här. Varför det? För att jag ber dig. Vi släppte Fabian idag. Gjorde ni? Jag vill att du ska veta att vi gör allt för att ta den som gjorde det här. Gör ni? Balansen. Jag måste tänka på balansen. Vad händer när ni griper den som gjorde det då? Jag får för straff. Ingenting. Och Fabian kommer inte säga ett skit om någon för han är för rädd för det. Fattar du? Ja, hur vet du det? Fan, en hund. Och hundar kryper när de är rädda. Vill du träna? Ställ upp! Du ska ha kontroll över kroppen, inte tvärtom. Fattar du? Vad fan är det med dig? Vad är Fabian nu? Han gick precis in på ett gym. Fan, träna, det är det värsta jag vet alltså. Var ska du? Det är han.
jag tror inte att du skulle blåsa oss. Glöm träningskläderna eller? Du har inte sett det här förut? Nej, det är första gången. Vi har ett problem med stölder här nere. Snuten väntar på mig där utanför. Finns någon annan väg? Ja. Ring förstärkning. Är du klar med det? Eller? Ja, vi är klara med varandra. Snälla, lägg inte på. Jag vill bara prata. Nej, Patrik. Men kan du träffa mig en sista gång, sen så behöver du aldrig mer se mig, jag svär. Du vet att jag håller mitt ord. Jag har ju ingen annan att prata med. Jag tänker dra från Leo. Jag orkar inte längre. Har det hänt något? Ja. Han har bett mig att göra en sak och jag vet inte. Jag berättar när jag kommer hem till dig, snälla. Okej, jag ställer upp porten. Okej, tack. Jag vaknade av att jag hörde skotten, men när jag kom ner så hade grannen redan ringt polisen. Så... Vi kan nog utesluta rånmord. Mordvapnet? Ja, det är för tidigt att säga. Ja, han heter Patrik Lipowski och bor i Stockholm. Stockholm? Ja. Vad fan gjorde han här? Tejpad kolv. Förmodligen på drift. Han var här för att döda någon. Isabel, måste du berätta för Wallander. Va? De där pengarna, jag såg när Patrik fick dem av Fabian. Han är inblandad i mordet på Therese. Pontus, kan du kolla hans mobil och se vilka han har ringt det senaste dygnet? Ja. Kurt. Ja. Patrik Lipowski. Det var killen som jag och Svartman följde efter in på gymmet. Jag såg när han fick de där pengarna av Fabian. Vad fan gjorde han här? Du ordnade fram pengar till Patrik.
Och sen så följer du efter honom och sköt ner honom på öppen gata. Och du hade starkt motiv. Han dödade Therese som bar ditt barn i 3:e månaden. Det var inte mitt barn. Mina ser inte så bra. Det var henne som kunde hjälpa mig. Du, Fabian. Berätta nu vad som hände. Jag kan inte göra, jag kan inte. Varför kan du inte det? Jag är död om jag snackar. Det är så jävla svårt att fatta. Varför svarar du inte när jag ringer dig för? Kan du inte bara lägga av nu? Jag försöker hjälpa dig för fan. Men du, jag föreslår att du kollar upp om Fabian var där den kvällen. Nyberg, Ja. Mordvapnet, hur går det? Du ringer tillbaka. Jo, pistolen, det var en 9 millimeter. Ja. Och räfflorna och bommen har lämnats bort på kulan. Ja, och? Och ja, förmodligen så var mordvapnet en Sig Sauer. P225. Men vad fan säger du? Det är ju för fan vårt eget vapen. Ja, men det kan ju vara någon på drift också. Pontus, kolla hur många stulna som är i omlopp. Ja. Det är väl fan att man inte kan lita på sina egna. Det är Patrik. Vi vet att det var din bror som dödade Therese Pettersson. Och vi vet också att Patriks död är kopplat till mordet på Therese. Och att det är antagligen barnen som ville hämnas honom för Therese död. Jaha. Har ni någon misstänkt? Berätta vad du vet. Nej, jag vet ingenting. Vem tror du ville se Patrik död? Du vet vem som sköt honom, eller hur? Vad sköts han med för vapen? Varför frågar du det? Var det en Sig Sauer? Berätta vad du vet. Du, jag har suttit i förhör hos sådana som du sedan jag var 12. Jag kommer inte berätta någonting till. Så om inte du berättar för Wallander om dig och Patrik så kommer jag göra det. Jag kan inte. Mitt tjänstevapen är borta. Va? Sköt du Patrik? Hur fan kan du tro det? Du var ju livrädd för honom. Du hade ju bytt namn för fan. Ja, men... Han sköts utanför din lägenhet. Ditt tjänstevapen är borta. Han var beväpnad. Vad fan ska jag tro? Och jag har gått igenom vilka han ringde till timmarna innan han sköts. Han ringde dig 5 minuter innan han sköts med ditt tjänstevapen. Om du väljer att fortsätta dölja din historia för Wallander, då gör det utan mig. Det var inte jag som sköt Patrik. Men säg det till Wallander. Hör du vad jag säger? Det var inte jag som sköt Men Patrik. säg det till Wallander! Du. Ring Wallander. Gör det. Gör det nu.
det här är Kurt Wallander. Lämna meddelande efter bipet. Hej Kurt, det är Isabelle. Jag måste prata med dig, så ring mig. Isabelle! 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 Hallå? Isabelle! Hallå? Stanna! Vad är Isabelle? Kom. Vad har du gjort? Snälla, gör inte det här värre. Kom hit, sa jag! Ta det lugnt. Va? Du, jag har fan aldrig känt... Va? Isabelle, du lämnade verkligen allting du sabbat bakom dig. Duktig flicka, hörru. Ups. Vet du vad problemet var? Mellan dig och Patrik. Det var det. Han knullade bara dig när du ville det. Han knullade ju aldrig dig när du inte ville det. Det sa jag till honom. Jag sa till honom, det där är ett problem. Han lyssnade alltid på mig innan du kom in i bilden, din lilla fitta. För vi har alltid kämpat tillsammans. Förstår du? Jag har en bild på Patrik. Patrik, han och jag... Han ligger och håller om min arm. Han håller hårt. Jag är ledsen att Patrik är död. Är du ledsen? Du kan inte vara ledsen. Det var ju du som mördade min bror, din jävla fitta. Vad fan gör Leo och Isabelle där uppe? De känner varandra. Isabelle var ihop med Patrik för 5 år sedan. Tror du att det var hon som dödade Patrik? Nej. Ja, hallå? Kurt Wallander, tjena. Du, nu får du 5 minuter på dig att flytta de där jävla poliserna du har smält upp här utanför. Fattar du det? Annars skjuter jag skallen av Rebecca. Så enkelt är det. Leo, vad vill du ha för att släppa henne? Nej, jag vill inte ha någonting. Jag ska bara få ett litet erkännande här. Ett erkännande? Du, jag får bara snacka med Isabelle så att jag hör att hon mår bra. Kallar du henne för Isabelle en gång till, då skjuter jag fan skallen av dig med, din jävla pajas. Rebecca heter hon.
Bort med poliserna. Alla poliser drar sig tillbaka! Vilken jävla fart det blev där ute! Musik? Fan, är det här för jävla skitmusik? Nu berättar du för mig hur du dödade honom. Okej? Han sköt precis här ute. Eller hur? Framför din port med en Sig Sauer. Du är snut. Är inte det ett jävla sammanträffande? Jag vill bara att du ska erkänna för mig. Okej? Erkänn! Jag går in. Du väntar. Vi måste in nu. Hon kommer dö för fan. Du väntar. Erkänn! Erkänn! Isabel! Gör inte. Aj! Ta det lugnt! Aj! Rebecka, jag ska fan... Aj! Ta det lugnt, för fan! Nej, sluta upp med det, ja! Fan, jag ska... Jag har ingenting. Jag glömde min mobil i lägenheten. Hallå! Varför kom du inte till mig och berättade vad du visste? För att ni skulle aldrig få Fabian att ange bröderna Lipovski. Så då tog du saken i egna händer? Han mördade den jag älskade. Och hon bar på mitt barn. Så... Jag tog Isabels vapen. Hon var tränad hos mig häromdagen. Du tog Isabels pistol? Ja. Sen så gick jag till hennes lägenhet och ställde mig utanför där och hoppades på att Patrik skulle dyka upp. Jag tror de var rädd för honom. Och ställde upp dörren åt honom. Patrik slog ihjäl Therese. Och hon ställde upp dörren åt honom. Men det var till rätt till mig att försöka ge Isabel skulden för det hela. Jag är ledsen. Kan jag hälsa henne det? Ja, absolut. Men varför? Vad har jag gjort som är så fruktansvärt? Du tvingade oss flytta hit. Jag hatar det här stället. Rivera ville inte berätta var han fick tag i revolvern och inte heller var han dumpat den.
Är du säker på att han har dumpat den? Kanske någon annan som har den? Varför vill han inte berätta det? Han erkänner allt men ger oss inget mordvapen. Det ger ju mig problem som åklagare, det vet du. Du döljer någonting. Är det Isabels vapen? Men det är ju inte någonting som behöver framgå i förundersökningen. Jag vet inte. Men Katarina, vi håller hennes framtid i våra händer. Hon måste stå för konsekvenserna. Vi måste göra det som är rätt. Vi kan ju inte skydda våra egna. Om de har gjort fel. Har du pratat med Hanna? Ja. Vad sa hon? När vi pratade ut. Löste allt. Det är bra nu. Berättade hon allt för dig? Ja. Skönt. Ja, det känns faktiskt jätteskönt. Berättade hon att jag hade pratat med henne innan hon gick in till dig? Vi skyddar dem vi älskar. Även om de har gjort fel. Isabel, jag skiter i vad du gjorde innan du kom hit till Ystad. Men det som stör mig är att du inte kom till mig direkt och berätta. Jag trodde att jag skulle fixa det. Ja, men det gjorde du inte. Jag vet inte. Jag ville väl inte att du skulle se vem jag var eller vem jag är. Jag har sett vem du är. Men du har inte sett vad Pontus gjorde för dig. Han ljög för att skydda dig. Han var mer än lojal. Isabel, du är inte ensam. Förlåt mig. Okej. Men det är en annan sak jag undrar. Varför ställde du dörren öppen för Patrik? Därför att jag en gång Varför? älskade honom. Och så ringde han den där kvällen och lät så liten. Isabel, det finns ett annat problem som vi måste lösa. Om du överhuvudtaget ska kunna bli polis. Det är pistolen, jag vet. Okej. Den tar jag hand om. Tack. Pontus, det du gjorde var så in i helvete fel. Men jag önskar att alla poliser hade en kollega som du. Jag kommer att sakna dig. Tack. Lycka till. Ja, just det.